Okej, Elin, nu kommer jag göra mitt yttersta för att svara på Ayas kluriga frågor. Hur känns det att vara poppis? Jag tycker att vi ställer frågan tillbaka till dig. Som också vi gjorde. Alltså det ska ni veta, att de här gänget gjorde ju supersuccé uppe på scenen och hela publiken jublade. Så jag tänker mig att det känns för mig som det känns för er. Varför startade du med Amigo-programmet? Jag fick ju äran av vår programledare för att SVT frågade mig. Och sen har vi trollat med knäna och hittat på olika figurer som är med i det. Och det gör vi för att tycka det är så fruktansvärt roligt att göra det programmet. Det är därför. Vad betyder Amigo-programmet? Det betyder ju kompis och så stor kompis. Som en stor kärleksfull kompisfamilj på fredagsmyset. Ville du vara poppis när du var liten? Alltså jag tänker att man kan ju bli poppis bland folk om man är snäll och trevlig. Och det är ju härligt att vara snäll och trevlig, för man får mycket god energi tillbaka. Så svar på den frågan är ja. Vad ville du bli när du var liten? När jag var liten så ville jag bli lärare, eftersom båda mina föräldrar är lärare. Jag är ju alltså dubbelpipig lärarson. Så det var det jag ville bli. Men sen när jag blev lite äldre så var jag sugen på att åka snowboard mest. Så då gjorde jag det. Och sen blev det programledare efter det. Hur gammal är du? Jag är 36 år, ska fyllas 37, men ser ut som 35 enligt mig själv. Hur många gånger har du varit med i Webstjärnan? Jag har varit med i Webstjärnan 3 gånger. Alla goda ting är 3. Vad heter du i efternamn? Jag heter Bengt Ola Boltic Selmén. Selmén är mitt efternamn. Tycker du det är fint? Ja. Vad gör du på fritiden? På fritiden så brukar jag gå på yoga. Jag brukar spela paddel. Jag spelar golf. För 2013 så blev jag hästtjej. Så brukar jag ut och rida och hoppa med min häst Bamsefar. En fantastisk häst. Sen åker jag resor, åker lite rullskidor, joggar en runda och hänger med kompisar. Åh, vilken mysig. Får man en kram? Vi avslutar den här kärleksfulla intervjun med en liten måndagskram. Tack så mycket för att ni kom hit. Bra jobbat. Heja, heja. Kortografen, perfekt. Tack så mycket.